Okej, finns det något i den här grottan vi inte utforskat ännu? Jag tror det gör det. Jag hittade ett ställe vi inte utforskat. Oj, oj, oj. Nej! Men skojar du? Vi tog bort sängen också. Och så blir det natt. Nej, men det här är ju... Nej! Fan! Jag tror att huset var åt detta hållet. Men jag vet inte. Här var ett trä vi hade huggit i alla fall. Så det är ju... någonting. Och så blir det natt alltså. Den komiska tajmingen på det här var ju oslagbar. Ja, det där är mitt hus! Oj, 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 vilken grej. Vilken tur att det var lampor där, annars hade jag gått förbi det. Men nu, jävlar, är det grejer som spånar här alltså. Can we make it? Yes, we can. Är det en åsna? Den är inte farlig. De där nere är farliga. Åh, jävlar! Men de där är inte... De, det är bara att det regnar som gör att de hoppar runt sådär. All right, all right. Vi är tillbaka. Jävlar, de där har vuxit upp då. De är för fan inte vuxna sist jag kollade på dem. Okej, okay, jag antar att vi hoppar ner utan något gear. För det borde vara ganska lätt att ta tillbaka det som var här. För det var precis bredvid och det är inga monster på vägen. Mhm, inte här. Var? Här är hålet. Då tar vi oss ner lite mera. Metodiskt den här gången. Oj, oj, vad mörkt det blev. Jaha. Vad har vi här då? Guld har vi där. Där fortsatte grottan lite grann. Här har vi lite mer guld. Åh, oh, de var långt upp. Så där. Alltså lite redstone, men ingen diamant. Åh jävlar. En till jävla mördarhål här. Koppar. Oj. Ja, behöver väl inte en lampa där heller. Och mycket koppar.
Nice. Ska vi se. Här har vi guld. Jag vet inte om jag behöver ta upp all guld, men det känns bäst. Har vi diamant här uppe då? Nej. Då har du sketet med lite järn. Här har vi den här tuff, va? Är det tuff? Det är tufft. Jag vet inte om man gör med det. Men det är ovanligt. Här har ju ganska mycket olotade grejer. Försöker lite guld och koppar här. Nu vill man inte bli nedputtad där, så det är nog bäst att lysa upp det här stället lite. Så där kan vi gå tillbaka och ta. Här var guld av alla sorter. Gött. Lite järn. Lite koppar. Det är väldigt mycket ores alltså, men det är fan inte en enda diamant. Har vi mer järn? Mer koppar. Den får vi nog ta hand om innan. Och nej, slut på facklor också. Finns det någon kol här eller? Åh! Oh. Jävlar vad hårt det small. Jag trodde han skulle dö på tre slag. Gjorde han inte. Här då. Det är en sån här ametyst grej. Nice. Fan, nu är det ju svart som natten här. Vi har en kol kvar. Men nu måste finnas kol liksom. Det kan inte bara finnas på toppen av världen nu för tiden. Man kan inte göra något som lyser av koppar, antar jag. Nu har jag en creeper till. Han small ju onödan han. Men han revealar lite sån där. Men jag vill ha kol. Åh, jävlar! Det där. Oj, oj, oj. Fan, creeper-palatset, eller vadå? Sådana där grottor är luriga. Men rakt upp. Så där. Här har vi gravel som håller på att trilla. Här uppe. Här har vi diamantvärlden. Vad jävlar.
Åh nej, tror inte ner där! Här har vi kol. Vad passande. Det är så jävla mörkt. Jag bara hör zomberna komma hitåt. Där är de, okej. Okay. Vad fint allt är. Alltså det är så jävla fett alltihopa. Kan någon av er typ droppa en morot eller en potatis så hade jag blivit väldigt glad. Nej, bara rötet kött, vet du. Men inte en jävla diamant ser man skymten av. Har de slutat spåna i direkt koppling med grottor, eller? Känns som att med så här många stora grottor så borde man hitta diamant lättare än lusen. Oj, här var ett hål. Oh, mer kol också. Mer kol i ett hål. Ja, ni hör ju, alltså jag ska bli rappare. Det, så är det va? Så är det va? Lappis. Oh, jävlar. Hör du bilen susa förbi? Bilen? Pilen menar jag förstås. Den gör du susa förbi. Där kan jag inte sätta dig. Jag ska ju gräva den lappisen. Där var du. Jag tyckte jag var väl... Oj, hjälp. Jag har inte mycket HP kvar. Nu får vi ta och käka lite pommes frites här. Och så var det inte pommes frites. En till. Åh, ett till sånt här ovanifrån. Här får man passa sig. Ja, kolla. Kolla vad man får passa sig här. Men jag borde hinna ta dem här innan han är ett hot. Hur mycket plats har jag i mitt inventory? Ja, det är mycket som är bös dessutom, så det kan man ju komma undan med att bli av med. Mer kol. Nu är jag ju så högt upp att här finns ju ingen diamant om jag känner Minecraft rätt. Men mer kol. Det är lustigt att den råvara jag har minst av, det är kol. Ja, men så här, förutom diamant då, men liksom redstone, det har vi mycket av. Guld, jättemycket. Järn, fan mer än vad vi någonsin kommer behöva. Och så kol, bara pff. Ingen kol. Alltid brist på kol. Jävlar vilka tunnlar det är. Alltså jag... Hela tiden blir jag bara förvånad av hur jävla sjuka de här nya... grottsystemen är. Nu tar vi den här jäveln också. Om jag kan komma upp till honom. Åh, han är fast. Då borde man kunna... Så där, ja. Tar vi hans krut. Här var något konstigt hål också. Blir den vidare någonstans? Nej, den ledde lite koppar dock. Det tackar vi gladligen ja till. Men hur högt upp är vi nu? Vi måste ta oss längre ner. Här någonstans känns det som att det ska finnas diamant. Är det diamant ännu vanligare liksom riktigt långt ner nu för tiden? Här var det skit. Oj. Så är det redstone och lite järn.
lite lappis. Alltså det är så sjukt jävla mycket ores. Men inte en diamant. Jag börjar tvivla på mina strategier här. Är diamant så kukig att den bara existerar utanför grottor nu för tiden? Är den bara liksom extra ovanlig i grottor? Och så måste man stripmina för att faktiskt få tag på diamant. Eller är jag bara på helt fel nivåer? Jag försöker liksom hålla mig runt nollan. Jag vet att i gamla Minecraft var det som vanligast vid 12-11 någonstans. Men det var också lika vanligt vid 5. Det var bara att man aldrig ville vara vid 5 för att det var massa bedrock och hit. Men liksom typ överallt under och lava. Alltså så här, man säger att diamond är bäst på 11 för att det är lika bra på 11 som allting under 11. Och man slipper lava högar för alla lava högar börjar typ på 10. Men här verkar ju min lycka vara så där. Jag vet inte, koppar. Och här är en sån här stalagmit. Och stalaktit. Mer kol i alla fall. Jävlar! Alltså jag har sagt det typ 1000 gånger redan. Men hallå eller? Det går hela vägen upp. Vi är för fan nere vid vad som ska vara bedrock nu. Nästan. Men vi ska säga, vi ser ju nästan ner till nya bedrock. Samtidigt som vi ser hela vägen upp. Det här var ju den sjukaste jävla... Alltså ser ni det här? Det går hela vägen där upp. Och så ner. Alltså hela vägen ner. Dit. I ett jävla fall. Jag är mesmerized alltså. Nej, så trillar de ner. Oj. Hä? Min mus verkar inte funka. Här är ett vattenfall. Ska vi försöka ta oss ner med hjälp av det? Så här någonting. Det är ju jättebra. Det är en zombie dock. Det var lite av mina koppar. Vad nice. Och här är ännu mer av mina koppar. Fan. Regained, bara sådär. Vi fortsätter väl ta oss neråt. Hör du? Alltså ibland låter det bara som att man tänder på stubinen på en creeper. Ni vet detta, innan de börjar hissa. Det är liksom ett sånt här lite klickande ljud. Och så ibland kommer det ljudet bara utan att det är en creeper och man håller på att bajsa på sig. Ja, nu simmar jag hela vägen ner dit och fortfarande ingen jävla diamant. Min mus håller på att dö alltså. Undrar om jag inte har laddat den på ett tag. Ska jag ha mycket batteri alltså? Jag ska vara nästan fulladdad.
Oj. Jag tror du är ner den fan. Hur ska jag nu kunna mörda dig? Så droppar du inte ens. Oj, jävlar vad lite jag har käkat på senast. Vi borde typ, nu var det ju faktiskt en enderman här borta, istället för att skygga ifrån honom så borde vi typ döda honom på ett metodiskt sätt. Och...